att ta det försiktigt i trafiken. Och tjejer, ni som inte har något speciellt för er på lördag. Ni kan komma hem till mig, då ska jag laga en helstekt rådjurssadel och kocka upp några flaskor rödtjut. Sen ska vi titta på, vi hade i alla fall tur med vädret. Det blev väl riktigt mysigt, tror jag. Ni vet var ni hittar mig. På Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat och det är Nils på mobilen. Vi ses. Sporten.